It's mukbang time! Vi har Lyx Shake. Alltså jag råkade beställa den veganska sist. Och alltså jag blev så besviken. För att jag är helt besatt av Lyx Shake. Alltså pissgott där. My water. There you go. And then, I'm not gonna speak English, but I really, really like it. So we have crisp, nej vad heter det? Chicken wingar. Snälla, vingar. Vi har chili cheese som är, alltså jag älskar det. När man inte vet vad man ska filma för video, då är det mukbang som gäller. Vad gott. Jag lär dock inte orka, hjälp, det här är så mycket, jag får nog spara om jag inte orkar. Jag åt nämligen nyligen. Min lunch blev lite senare än tänkt. Alltså jag har ju till och med deras, vad heter det, umami dip hemma på burk, för jag älskar den så mycket. Åh, vad god. Så jag tycker vi sätter igång med lite frågor, vad har du mysigt? Ingen fråga, men åh vad snygg du är. Alltså tusen himla tack, vad gullig du är. Jag älskar tjejer som bara skickar massa love bombing till andra tjejer, för att vad är grejen med tjejer som, alltså, jag får panik på det här. På tjejer som, nu är absolut inte alla, men det finns liksom de tjejerna som preachar om att tjejer ska stötta tjejer, men samtidigt så snackar man skit om andra tjejer och beter sig som ett as, liksom. Kom igen, du är snygg, jag är snygg, vi alla är snygga, vi är grymma, kom igen. Vi är för 17 i underläge, tyvärr, i det här samhället. Ska inte vi finnas där för varandra? Jag spottar ju. Ja. Nu fattar jag ju grejen. Jag skulle ställa mitt vatten här under så jag kommer åt det. Alltså iskallt vatten, det är liksom himmel. Så jag tycker att vi börjar med en riktig standardfråga. Som är alltid väldigt viktig att ställa. Alla. Och det är, hur mår du? Och tusen tack till alla som skickar den här frågan. Jag tycker det är så viktigt att försäkra sig om hur vi alla mår och fråga ens nära och kära. Och jag mår bra. Det är helt sinnes. Alltså jag mår bra. Jag gör det. Men grejen är att alltså, så här, min sambo och fästman och pojkvän, han har jobbat så himla mycket nu i maj. Alltså han har jobbat hela veckodagarna och sen har han varit ledig helgen nu 2 veckor i rad. Och sen denna veckan så har han nu åkt iväg på övning. Och han ska vara borta i typ 11 dygn. I skogen utan täckning, så jag kommer inte höra något av han. Typ. Kanske om jag har tur, men antagligen inte. Och det är lite märkligt. Men jag ska försöka göra det bästa av situationen. Och inte hänga läpp, för att han kommer komma tillbaka. Så nu i helgen så ska jag och min kompis åka till Malmö, för jag ska tatuera mig. Så spännande. Så det blir en liten girls road trip. Och sen också på lördag så är det Eurovision. Och då kommer några syskon till mig och min syskons fru. Och så ska vi kolla på det. Jag ser så mycket fram emot det. Det ska bli så kul. Alltså idag. Ni fattar inte hur mycket snacks jag har inhandlat. Alltså. 2 Pringles-rör och typ 4 påsar chips. Och jag har köpt 3 stycken 2 liters läsk. Alltså 6 liter. Jag är så redo. Alltså. Eurovision är liksom höjdpunkten på året. Så att det är bra just nu. Det är. Saknar du din familj någonting? I och med pandemin har det varit jättesvårt att träffas. Så här, för att vi alla har tagit det här på väldigt stort allvar. Och mina föräldrar har ju känt att det varit lite otäckt och så. Vilket jag 100% förstår liksom. Och, alltså, ett av mina syskon har ju 2 barn och så här. Så att under den här pandemin har vi liksom tagit verkligen det säkra före det osäkra.
Vilket har lett till att vi inte kunnat ses så ofta. För att numera, mina syskon, vi alla bor ju så himla utspritt. Någon bor i Stockholm, en bor i London just nu. Jag bor i Karlskrona, någon bor på ett annat ställe, jag vill inte säga. Och sen bor ju resten av min familj utanför Göteborg. Så att vi alla bor ju så himla utspritt, så det är svårt att kunna ses liksom. Tusen för mig. Men förra helgen så var mina föräldrar här. Så det var jättekul. Lite couple questions. Jag har sånt dåligt bordsskick. Jag ber om ursäkt. Tack för pappret, Max. Lite couple question. Hur gör du och Carl med delad ekonomi? Delar ni alla utgifter 50-50? Alltså, vi delar ju på utgifter 50-50, men alltså inte alla utgifter. Om man tänker typ om man hyra och mat och sådana saker. Alltså typ sen när jag handlar till hemmet, då betalar vi 50-50. För att vi har ett konto där vi tar pengar från då, som båda lägger in varje månad. Men sen utöver det, alltså vi betalar ju vår egna bensin med våra egna pengar och ja. Ibland så, alltså sen när vi köper typ ut till mat, ibland betalar Carl, ibland betalar jag. Alltså det spelar inte jättestor roll, för att allt hans är mitt, allt mitt är hans. Även om vi har två olika konton, men det är för att det blir lättare så. Så här, men ja. Ja, det är inte så här en jättebig deal faktiskt. Kan du ge lite tips på hur man bor tillsammans med en pojkvän utan att bråka slash tjafsa? Jag tror att man, samtidigt som man måste ha förståelse för att man är olika, så måste man också ha den här att man inte blir kränkt, tror jag. För att kommer jag och ber Carl att, men kan inte du ta ut disken så gör jag det här, då ska inte han bli så här, men jag gör ju allt det här och det här och här och liksom så här, utan man är två i det, alltså man är ju verkligen ett team. Om man tänker ett fotbollslag, ens teammates, ens lagkamrater, de vill ju göra allting för varandra så att det underlättar under matchen. Och det är så jag tänker på ett förhållande. Och speciellt när man bor tillsammans, att det ska vara enklare att vara tillsammans och bo tillsammans än om man inte är tillsammans och inte bor tillsammans. Man ska underlätta för varandra, man ska hjälpa varandra. Så det handlar hela tiden om att ge och ta och vara givmild och liksom humble. Och ibland är det så att den ena partnern behöver extra mycket stöd eller så här. Och då finns man ju där, men man vet att man kommer få det tillbaka. Liksom. Det är lite så jag skulle säga. Och lite ibland välja sina ord. Alltså, är jag irriterad på honom för någonting, då får jag nästan svälja det lite bara. Alltså, ibland är det bara onödigt att öppna munnen. Jag vet inte om det riktigt kommer fram här vad jag menar. Alltså det jag menar är ju liksom att man väljer sina strider. Man behöver inte tjafsa om allt. Och ibland kan man bara, jag tycker det här, men jag behöver absolut inte säga det. För det blir bara dålig stämning och det vet man med sig. Och man vill ju liksom tro att båda parter gör så gott de kan. Och mer kan man ju inte göra. Men sen, jag menar liksom inte såhär, man ska ju inte prata om någonting om det dyker upp. Jo, givetvis. Nu pratar vi liksom om att inte tjafsa i vardagen och om onödiga saker. Hur går det med din Matteus-samling? Har du köpt fler? Visa gärna. Jag köpte nu två fat, eller såhär miniskålar. Jag hade en sen tidigare som jag använt väldigt mycket såhär som att ha sin sidosallad. Nej, för att det är fullt på tallriken liksom. Så jag köpte två till sådana. De är superfina. En gul och en blå. Jag är så nöjd med dem. Vad gott. När kommer nästa... Nej, men alltså mitt bordsskick är helt bedrövligt. När kommer nästa collective haul? Snart tror jag. Ja. Lite från olika tillfällen som jag kan visa upp.
Vad tycker du är attraktivt, men som kanske inte många andra tycker? Lår. Alltså såhär att låren är lite så. Och så går det ju ner i smalbenen. Alltså såhär. Att låren är... Ja. Ni fattar. Fast jag vet inte om det är någonting som andra inte tycker. Eller jag menar alltså folk brukar ju säga liksom hår, ögon, händer, typ. Ja, jag skulle säga underarmar. Det är bra grejer. Vad mer? Alltså, jag har typ inte något emot att... Eller om han luktar lite svett någon gång. Alltså, det är typ lite manligt. Jag vet inte. Fast alltså, han får ju absolut gärna lukta gott också. Men ni fattar vad jag menar. Alltså, ja, man måste ju ta hand om sig själv. Men ni förstår vad jag menar. Mm. Och så... Något som jag tycker är attraktivt. Det är typ så här. När jag... Eller när man typ träffar han... Alltså bekanta till honom. Och jag står och bara... That's my man. That's my man. Det tycker jag är lite kul. Okej. Favoritmat / favoritsnacks at the moment. Alltså jag är besatt av glassstrutar. Alltså jag köper såna här pack med typ 9 ICA Basic. Ja, glassstrutar med lite choklad och dittan och dattan. Alltså det är så gott. Det är ett sinnessjukt. Mm. Och sen är det chili cheese. Alltså jag är besatt av chili cheese. Det är orimligt. Jag vet inte var det har kommit från. Chili cheese och umami dip. Och glass. Det är mina cravings och besattheter gällande snacks just nu. Sen matmässigt. Jag ska zooma in lite. Matmässigt, det är en bra fråga. Ja, chili cheese. Nej, jag kan inte komma på så mycket mer. Just mat har jag inte något specifikt just nu. Förutom chili cheese. Okej, jag ska sluta. Mm. Alltså. Oh. Att kunna njuta av mat. Den bästa känslan. Alltså mat är så gott. Varför har jag i så många år haft en röst i min hjärna som säger att jag inte ska äta och inte ska njuta? Hallå. Mat är till för att njuta av. Det är gott. Min kropp är glad. Jag blir glad. Hur känns det att ha hållit på med YouTube i hela 10 år i september? Alltså det är typ skrämmande. Alltså hör ni, 10 år? Jag började när jag var... Vad var jag? 10-11? Nej, jag började när jag var 10. Ja, men alltså det är helt sinnessjukt. Vart har tiden tagit vägen? Och det är så lustigt att folk såhär... Eller nu får jag inte så mycket den kommentaren. Men för något år sedan eller 2 eller 3 kanske. Då var jag bara... Jag trodde du var 12 fortfarande. Och jag bara nej. Det är inte. Det har gått nästan 10 år, men tack. Hur funkar medicinen? Jag antar antidepen då. Skitbra. Alltså... Ärligt talat... Det var nog det bästa beslutet jag gjort. Att jag bara, ja men vi kör. Jag provar, jag är öppen. För att prova. Alltså det har varit min räddning. Oh, alltså, att det också gick bra så här första försöket. Liksom så här, att jag inte behövde byta medicin. Jag är så tacksam. Men det var riktigt tufft i början. Alltså, den första månaden. Alltså det var, det är verkligen som de säger. Det blir... Katastrof innan det blir bättre. Men nu när jag har gått på det ett tag. Nej men alltså det har varit det bästa beslutet jag har tagit. Alltså jag är glad och jag har inga alltså mörka tankar. På den nivån jag hade innan liksom. Det var riktigt, riktigt illa. Var det. Och sånt där. Så att, alltså jag är så tacksam för att stöd jag fått runt omkring mig från folk i min närhet under den här perioden och av er. För det var lite läskigt så här, för det är väl ingenting så här, eller jag vet inte, det känns ju lite tabu att prata om så här. Men jag bara gjorde det
Och det har hjälpt många. Tips på hur man klarar sig utan sin pojkvän mer än 24 timmar. Oj. Jag tror ju så här. Att för att ett förhållande ska funka bra. Så. Lika mycket som att man har ett liv tillsammans. Så har man ett liv för sig. Man har egna mål. Egna intressen. Och sådana saker. Jag tror att det är väldigt viktigt. Att hitta på saker utan varandra. För. Ja, så att man inte växer ihop och blir samma person. Så att om man tänker min situation. Carl är ute och spelar golf. Eller gör det här, hänger med de här. Men att jag gör det här. Är med de här, är i stallet. Men vi kan också umgås tillsammans. Och jag och Carl hittar på saker. Alltså ni fattar. Och det är väldigt bra att sakna varandra ibland. Så att. Samtidigt som att det är jobbigt nu. Att Carl ska vara iväg. Utan att jag kan prata med han. Så. Alltså man får sakna varandra. Och det är väldigt bra. Förknippar du din gamla hemstad med ångest på grund av allt som händer där? 100%. Jag tycker att när jag åker dit för att träffa min familj så mår jag inte så jättebra när jag är där. Visst, jag har ju roligt med familjen och så, men när jag ligger där och sover i min gamla frigibord, alltså allt kommer tillbaka, alla känslor man hade när man bodde där och ja, allt som hände där och så. Och det är bara någonting jag vill glömma. Jag vill inte ha någonting med den det stället att göra längre. Förutom min familj, men ni fattar ju. Så att det är faktiskt jobbigt att åka tillbaka dit och ja, åka igenom samhället på väg till dem. Därför var det roligt liksom när mina föräldrar kom nu förra helgen och nu när några syskon kommer nästa helgen, ja, denna helgen. Att man umgås bortom det stället. Vad är något som du alltid har med dig? Om man tänker typ bortom så här, med mobil, nycklar. Då är det nog alltid läppprodukter. Jag har alltid med mig en läpppenna och ett läppglans faktiskt. Sen utöver det så har jag inte med så mycket. Alltså så. Jag bär ju väldigt små väskor och har inte med mig så mycket. Finns det något att sakna med att bo hemma? Alltså snälla att bli serverad mat. Alltså. Jag skulle ta vara på det mer. För att oj vad jobbigt det är att laga sin egen mat ibland. Jag förstår inte hur mamma har idéer på vad hon ska laga. De tog slut efter ett år att jag bodde hemifrån. Alltså, snälla. Vill du skaffa några mer tatueringar och så för vad då? Ja, som jag sa då i början av videon så ska jag åka och tatuera mig nu i helgen. Jag är så taggad. Men efter detta lär det nog dröja ett tag innan jag tatuerar mig igen för att... Jag har ju haft några tatueringar som jag har tyckt varit fina och nu ska jag göra dem. Sen har jag inga mer på lager. Så det dröjer nog ett litet tag, tror jag. Men jag ska göra 3 tatueringar. Jag är så taggad, det ska bli så kul. Var får du inspiration ifrån till dina färgglada sminkningar? Det är nog mina kläder. För att jag har alltid en idé på så här... Ja, men något plagg som jag funderar på att men det kanske jag ska ha på mig idag. Och då gör jag bara en sminkning utifrån det liksom. Så att, ja. Tänker man det jag har på mig nu. Rosa och fjäril. Ja, nej men då gör jag väl en ljusrosa sminkning med lite glitter. Typ. Ja. Så det är egentligen det jag har på mig.
hjälp, jag får hicka nu också. Men alltså jag gillar ju att göra såhär monochrome. Liksom har jag rosa här så vill jag ha rosa överallt. Alltså skor och smycken och smink och så här. Jag tycker det är skitkul alltså. Ja. Köra all in på en färg liksom. Det tycker jag är kul. Åh, det börjar ta emot nu hörni. Det börjar ta slut också här. Hur tänker du när man som kristen inte ska tatuera sig? Det där är ju en definitionsfråga likaså. Alltså, jättemånga ställningstaganden i Bibeln. Vad säger man? Tänker folk olika kring. Som exempelvis dopet. Vissa tycker man ska döpas när man är ett spädbarn. Vissa tycker man ska göra när man är vuxen. Alltså det finns massa sådana olika skillnader. Och det är väl lite samma med tatueringar. Jag själv anser inte att det är något fel med att tatuera sig. Hon som jag nu tatuerar mig hos är själv kristen. Och så att hon är liksom en kristen tatuerare. Vilket jag tycker är fett liksom. Och jag ska nu göra bland annat, ja, en av de tre tatueringar jag ska göra är kristet då. Så att jag tror väl att det har, alltså kanske lite med motiv att göra tror jag. Alltså vissa motiv och sånt fattar jag att kristna kanske inte tycker är skitnice. Men alltså exempelvis då den kristna tatueringen jag ska göra. Det gör ju bara att jag ännu mer känner tillhörighet till min religion. Alltså så. Och jag känner mig peppad och sådär. Så det tycker jag själv inte är fel. Alltså jag drack lyxchip första gången. Alltså för inte länge sedan, bara någon månad eller två sedan. Så det har jag också haft som en craving. Oh, det är så gott. Alltså vanilj. Alltså jag älskar vanilj. Det är så himla gott. Dock fattar jag inte varför är den här lilla grejen här. Vad är det för något? Något bär. Ska inte detta vara vanilj eller vara 17? Åh, och så ska jag sätta mig och kolla på Sveriges yngsta mästerkock. Jag missade gårdagens, vad heter det? Avsnitt. Alltså de är så gulliga. Och de är så sjukt duktiga. Alltså de är helt sinnessjukt duktiga. Det är typ läskigt. Och hallå? Jag måste ju säga att finalen på Idol är ju, nej, Idol, men Big Brother är ju nu på måndag. Och jag säger er, rösta på Emily. Alltså snälla, jag älskar henne. Hon är så bara real och jag älskar det. Och jag älskar också Narros. Alltså hon är så cool. Jag är mätt. Jag ska sätta mig i soffan och gosa mina katter och kolla på TV. Tusen tack för att ni var med. För att ni ville kolla på mig när jag äter och smaskar. Det jag gör som bäst. Skål på er. Ni får se jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!